väl Pia Hörnan ska hoppa. VA?! VA?! Vad var det där?! What the, vad fan var det där?! What?! Vad fan var det där?! Alltså, va?! Vad hände? Jag såg inte. Kan någon snälla säga att någon kollar streamen? Jävla inhuman reactions. Ja, det där var det sjukaste jag har varit med om.